Som ni ser här så filmar jag med en helt annan kamera. Detta är en riktig filmkamera. Jag lånar den ut till pappa. Det är en Canon. Det står Canon HF 100 HD. Canon HD då. Filmar jag det bort. Ja. Och så har den en, ja men alltså den har en sån där, en, vad heter det? Mikrofon typ där uppe, eller ja, förbjudet. Men den här kommer jag filma med nu. Och sen så ser det ut sådär, kan ni se där nu när jag filmar. Ja, nu ska vi se hur detta går. Jag är väldigt spänd. Jag är riktigt spänd på att använda den här. Men ja, nu ska vi sätta fast den. På stativet kanske. Det är en bra idé. Åh, jag är spänd. Men den här videon kommer bli en halvvideo. Ska jag se där. Åh. Sådär. Nu syns jag. Men jag är jätte spänd på att använda den här. Men ja, det kommer jag följa med. Det, ja, så jag ser mig, om ni ser där. Och ser ni att det är en, där. Och sen ni ser där. Så kan jag kolla mig själv, så blir det mycket enklare istället för att kolla in i spegeln. Är jag sur då? Ja, men nu ska jag följa en halv video. Och då, då är det en halv video från sin sport, ja. Och några har skrivit på Skype, men jag ignorerar dem. Men det är från Tinsportia då. Och du vet så här, Tinsportia byxor. Och de har ju så här färgglada. Och då köpte mamma två par till mig. Och ska jag bara göra så. Så att man ser. Då fick jag den här, de här paren. Eller detta paret. Det är i den, alltså den här färgen. Men den typ, den är i alla fall korall. Det kanske inte syns lite så bra i kameran, men den är verkligen korall, säger man typ. Så står det Team Sportia. Så står det ja, jag vet inte vad det är. Den här kameran kan fokusera. Så det är ett tummen upp. Ja, om ni kan se den. Men ja, och det ser ut så här. Vänta, vill jag fokusera det? Ja, det är soft coral. Och sen så Braga color byxa. Det där. Sen så är det, de kostar 199 kronor. Och detta för första paret då. Och sen så är det ett par såna här då. Som då också är från Sportia. Kolla, ni kan se om jag har den här. Hur det? Jag målade dem. Jag målade dem igår. Ja, men det är den här turkosa. Och det står, jag kan inte uttala det, men det är det där, Aquarius, och de kostar också 199. Ja, den köpte jag, och ja, det kan visa att den verkligen kan fokusera. Vi kan köra på mitt så här, jag hittar nagellack. Detta är det svarta. Då. Vänta. Fokusera. Vill inte. Nej, den vill inte just nu. Men. Det är jag som är fokus. Vänta.
nu ser. Men ja, den fokuserar i alla fall som tur är. Det ser säkert ut som jag har jättemycket rouge, men det har jag inte. Nu kan jag se min ögonfärgkolor. Den är verkligen så här gråblå. Jag kollar in där. Jag kan känna look efter det också. Samt en hal. Och förresten så har jag en sån här fjärr. Så jag kan zooma. Vänta. Ser ni? Zooma ut. Zooma ut helt kanske. Så. Look of today. Vi kan börja med sminket. Eller ansiktet. Själva ansiktet då. Själva ansiktet. Men då har jag så här. Håret lite så här framme. Jag gillar att ha lite så här framme istället för att ha det helt så här. För det tycker jag inte passar just nu. Men jag kör så där. Så har jag luggen där uppe. Lite så här. Snett så. Men det tycker jag är fint. Och sen en tofs. Och kläderna. Det där. Först har jag den här tröjan. Som jag har fått av Jenny. Så har jag en luva där. Så ser den dragkedja så. Så ser jag faktiskt bytt halsband till detta. Se för när vi fokuserar. Ja, det där. Mitt hjärta med diamanter. Men ja, den här. Och den är från Mondor. Det är egentligen en sån här skridskoåkningströja, men jag har den. Så har den en luva. Men den använder jag ju inte. Ja. Och sen så har jag detta vita linnet. Det är så här brottarlinne och det är i från Ellos. Det är en sån här butik på nätet. Så stänger man den där. Så någonting. Så. Nej men alltså, nu går inte det att filma. Jo, det går det. Jag ska ta kameran. Hej! Nej men jag har... Ska jag bara vrida den. Lite ovant med den här kameran som ni märker. Men ja, de har... riktigt rosa. Byxorna. Och de är från Kubus. Ser ut sådär. Och så. Då. Men ja. Så har jag ett par. Typ. Ja, grå. Grå. Strumpor. Ja, men nu körde jag inte sminket. Jag körde inte sminket visst. Får jag sätta på kameran? Jag får ta det jättefritt med den här för den var dyr. Oj, vad nära det är på mig nu plötsligt. Jag är inte van med den här kameran. Hej, hej. Drar vi tillbaka. Fixar vi det så? Men ja, sminket. Just nu så tog jag den här. Så mascara från Isadora. Och det står Wonderful Mascara. Och då är det först en primer där och sen så är det den svarta där. Och den, det står här så jag får fokusera. Fokusera. Men den vill inte fokusera. Den vill mage. Jo, nu. Då står det Stretching Primer typ. Det är etta då, den första. Så här så står det Voluminsing Mascara typ. Jag läser, jag kollar in på det så det är baklänges. Men det står Voluminsing Mascara. Men den här har jag. Jag kan sätta på lite nu faktiskt för jag tog bara jättelite. Men borsten ser ut så här. Fokusera! Kolla, nu fokuserar jag på min hand.
Men där ser ni. Kladdigade jag mig. Jag kan lägga på lite för att jag tycker att jag tog lite bara. Syns inte jag. Så någonting. Jag har bara för mesta mascara på mig. Men jag måste säga att om ni vill ha en både en mascara och primer och en mascara som är naturlig på ögonfransarna, köp verkligen den här. Primer är jättebra och den här är jättenaturlig. Alltså det är inte klokt. Den är jättebra den här faktiskt. Och nu är jag glad att ni kan se numren enklare. Sen kan vi ta ett nollök här. Slipper ni tjata? Nej, vi inte tjata. Se om den vill fokusera här. Jo, där. Ja, ni ser. Men nagellacken jag använde, det var detta. Från Depend. Som är den här färgen. Och sen så är det nummer 228. Ser ni verkligen färgen? Den är jättefin. Ja. Så, nu. Och sen så hade jag också på den här, detta graffitit. Får jag då? Jo, det fokuserar. Wide brush. Aj, jag slog till mig. Men borsten på de här. Den ser ut så här. Den är så här bred. Nu vill jag inte fokusera. Ja, men ni ser. Där. Och numret där. Då 802. Jag kanske sa det förut i videon, det kommer jag inte ihåg. Och sen så tog jag Max nail longness. Så. Longness thing. Det vet jag inte vad det kommer. Det står top coat då. D-Dutch, eller D-Dutch.com. Hur det är från. Men då blir mina naglar så här fina. Så. Och det är jättefint. Det är jättefina tycker jag. Jättenöjd. Ja. Så. Och jag har inte så mycket att tillägga typ. Ja, det är väldigt nytt för mig med den här kameran. Men jo, jag måste berätta en sak. Att vi var så här på kurs, det är därför jag kom hem nu. Kom hem typ precis och hade precis ätit typ. Men ja, och där hade vi så här kurs med kameran och sådär. Och då blev jag och pappa intervjuad. Och då kom vi vara med i ST-tidningen. Så ni kanske ser mig, då kommer ni säkert se mig i tidningen. Det blir kul. Och så har de intervjuat oss så. Så det är kul liksom. Så jag ställer några frågor och skriver ner så bara. Jag vill bara filma mig, men jag vet inte vad jag ska filma. Bara för att jag kunde fokusera nu, så det är så kul. Men detta är en. Vad var det jag sa nu? Ja, en Canon HD. HF. Så, det är bra. Rouge kan jag sätta på. Det är bara för nu jag bara gör en video. För den fokuserar, det är så kul. Blommor borde få fänning. Fenlig.
Så ser den her. Se om den vill fokusera. Jag är inte van med fokuserande kameror. Ja. Så här ifrån. Rimmel, London. Och det. Fokusera, fokusera. Kom igen. Så. Big Rose 4. Där ser ni på hela burken att det är 30 månader jag håller. Men nu skulle vi sätta på det. Nu fokuserar jag. Jag bara... Nu ser det säkert ut som jag har jättemycket på kinderna. Men det är bara för att jag har varit ute och sånt där. Kolla, det ser ut som jag har jättemycket där och jättemycket där, men det har jag inte.